Hej igen! Vi har kommit fram till den femte varianten av layoutmodell. Den här kallar vi för en dock panel. Dock panel, då tänker vi oss att vi skapar en layoutmodell där vi liksom kan docka våra paneler mot skärmens hörn så att säga. Så vi kan docka en panel och säga att den här ska dockas mot topp på skärmen eller den ska dockas ner eller höger vänster på skärmen. Så dockpanel, det är då ett sätt att skapa sig en layout och säga att den här layouten eller den här knappen eller vad det nu kan vara för någonting ska då placeras mot skärmhörnet på något sätt. Visst kan man göra det här med något annat sätt. Till exempel grid är ju ett härligt sätt att placera objekt på. Så visst kan man göra en gridpanel som har det här utseendet och den här funktionaliteten. Men det är så mycket lättare att göra det med dockpanel. Dockpanel är ett väldigt smidigt sätt att snabbt och smidigt få någonting att funka så att säga. Med dockpanel så tar vi då och placerar helt enkelt komponenterna mot skärmhörnorna. Det är ofta där man vill ha saker och ting. Nackdelen med dockpanel är att det är just mot skärmhörnorna som vi kan placera saker. Om vi vill ha saker och ting placerade till exempel längst upp på sidan eller till vänster på sidan så är det då jättebra att använda sig av dockpanel, men som sagt vi kan inte pilla så mycket mer med objekten än så. Vi kan inte placera ut objekten precis där vi vill ha dem på skärmen direkt, utan det är precis mot skärmkanterna så att säga som vi kan ha dem. Vi tar väl och ser på hur det där funkar. Stänger våran gamla Visual Studio-lösning och skapar oss ett nytt projekt, Silverlight Application. Vi kallar den här för Dock Panel. Ska se till att stava rätt den här gången också. Okej. På liknande sätt som vi gjorde förra gången så är inte heller Dock Panel någonting som ingår som standard. Även Dock Panel får man med från Silverlight Toolkit som vi tankar ifrån silverlight.codeplex.com. Och på liknande sätt så behöver vi då lägga till vår toolbox behöver vi lägga till den här. Det vi ska lägga till nu heter Dock Panel. Där har jag min Dock Panel. Så det jag gör är att jag tar och placerar muspekaren. Det gjorde jag alldeles nyss. Placerade jag längst upp i kontrollsättet och dubbelklickar på Dock Panel. Vi ser nu att jag får ett Controls Toolkit som går till scrolla lite grann. Som går till det här Controls Toolkit och jag har skapat mig en Dock Panel. Min Dock Panel vill jag flytta ner lite grann så jag klipper ut det där och placerar in det i min grid istället. Och i vanlig ordning så tar jag bort det där för att inte få alldeles för mycket text på skärmen. Och jag har då skapat mig vårt Dock Panel Toolkit-objekt här. Där, i vår nya Dock Panel så vill jag skapa mig lite knappar. Jag tar och skapar en button och höjd och bredd på den här button. Vi struntar i att säga höjd på den här button. Vi säger att vi går direkt på content istället och säger att vi vill skapa en knapp som är top button. Våran top button ska då existera längst upp på sidan. Och för att få någonting att existera, nej förlåt, våran, vi gör inte top button än så länge. Vi tar och säger att vi skapar oss en knapp till vänster. Left button. Våran left button ska då placeras till vänster. Och för att komma åt den här left button så använder vi oss av Controls Toolkit. Dock panel, dock och sen säger vi vänster. Anledningen till att vi behöver säga Controls Toolkit dock panel är att dock panel är inte, vad ska man säga, en standarddel av vårt namespace. Så därför måste vi berätta att använd
dock, och dock panel finns i Controls Toolkit. Så, där har vi gjort en knapp och vi har berättat att den ska finnas till vänster. Om vi tar och tittar på hur det där ser ut, Ctrl F5. Då ser vi att vi har en knapp och den här knappen tar upp precis exakt hela skärmen. Vi ska nu göra lite fler knappar här, tänkte jag. Vi tar och hoppar tillbaka till Visual Studio. Än så länge så ser vi liksom inte att den här är centrerad till vänster i och med att vi tar upp hela skärmen med våran knapp. Så vi tar och gör som så att vi tar och lägger till ett par nya knappar. Vi tar och lägger till en knapp som ska vara till höger. Content är lika med right. Button. Vi kan köra på svenska förresten. Vänster knapp. Höger knapp. Och på samma sätt så vi vill då placera den här knappen på något sätt. Och då är det då det här skrivsättet för detta. Vi lägger den right. Och vi gör en tredje knapp som vi placerar ner till. Nere knapp säger vi på den. Och den ska då existera i bottom. Så, dags att köra Ctrl F5 för att se hur det där blev. Och den laddar. Måste jag ha gjort någonting fel? Jag kollar. Ja, där har vi det. Controls Toolkitten har jag avslutat där och det kan jag inte göra. Controls Toolkit ska ju existera även under här. Så vi måste avsluta den där såklart. Så indenterar vi det där så det blir extra tjusigt också. Vi ser vad vi håller på med. Controls Toolkit är ju en dockpanel och den här dockpanel måste ju naturligtvis avsluta där. Nu bör det gå bättre med provkörningen. Det var något annat. Jag tar och testar. Hoppar tillbaka och tittar. Ah, där har vi skrivit det. Button content och inte något annat ska det stå på den här. Nu tar vi provar och ser. Där, nu har vi fått våra knappar som vi vill ha dem. Det där med att Visual Studio automatiskt fyller i det man har tänkt att skriva, det är bara bra. Bortsett från de fallerna ni har sett här, när jag stoppar fel, då blir det bara dåligt. Men här har vi då tre stycken knappar som vi kan använda oss av. Den sista knappen vi lägger till, nere-knappen i det här fallet. Nere-knappen som vi lägger till i det här fallet, det är den sista knappen. Och det dockpanel gör är att den sista objektet som man lägger till på en dockpanel, det sista objektet ser den till att försöka fylla ut resten av skärmen med. Det finns ett sätt att göra sig av med det där beteendet och det är att under dockpanel säga last child fill är lika med false. Det gör det att det sista objektet vi lägger till inte fyller ut resten av skärmen så att säga. Vi tittar på hur det ser ut nu. Nu ser vi här att den sista knappen, det sista objektet vi la till på sidan, fyller nu inte ut hela skärmen utan vi får en liten gullig knapp ner till istället. Så det är en sak man skulle kunna göra. Vi tar och fortsätter lite grann och vi lägger till en knapp där uppe också. Om vi tar och lägger till en knapp där uppe också. Som ni ser, om vi tittar förresten på objektet här, så ser ni att knapparna dyker upp och dockas i den ordning som vi lägger till knapparna. Vi började med vänsterknappen och den dockas mot hela vänstersidan. Sen så dockar vi högerknappen och du ser här att den ligger helt mot hela högersidan.
Nere-knappen la vi sist och alltså placeras nere-knappen mellan dessa två knappar eftersom ytterkanten, det vill säga de sista bitarna där och här till vänster, de är upptagna så att säga. Om vi vill göra en ny knapp längst upp här och få den att komma över hela skärmen, då får vi göra som så att vi tar och hoppar tillbaka till vår solution och så tar vi och skapar oss en knapp där uppe och då så lägger vi den först. Vi skapar oss en button med contents uppe knapp kallar vi den. Och i vanlig ordning så är det då dockpanels topp som vi använder oss av. Vi tittar hur det där ser ut. Kontroll F5. Nu ser vi då att i och med att vi la den knappen först så dockas den mot ändarna utav skärmen. Den knappen är nere som vi la till efter höger-vänster-knappen. De knapparna där går inte över hela skärmen. Om vi vill att uppe-knappen ska finnas mellan höger- och vänster-knappen, då går vi tillbaka till det här och lägger till den här knappen någonstans efter höger-vänster-knappen. Vi kan lägga den exempelvis sist. Och så tittar vi på hur det ser ut. Precis som väntat så placerades uppe-knappen på samma sätt som nere-knappen, det vill säga mellan höger- och vänster-knappen. Om vi vill ha den knappen flytande utanpå så att säga, då får vi då lägga till den först. Om vi då flyttar nere-knappen så att nere-knappen existerar över hela skärmens bredd, klipper ut den raden och lägger nere-knappen och skapar nere-knappen före höger- och vänster-knapparna och tittar på det. Då ser vi att nere-knappen kom skärm till skärmbredd stort istället. Så man kan leka mycket med dockpanels. Och dockpanels är ett smidigt sätt att snabbt skapa sig placering av objekt. Så där, nu har vi då gått igenom de fem stycken layoutmodellerna som vi har att tillgå i Silverlight. Och värt att notera då, eller till och med ett litet obs på det här då. Normalt när man gör en applikation i Silverlight så är det naturligtvis inte så att man väljer en av layoutmodellerna direkt för att hålla på med. Normalt sett så gör man ju kanske en dockpanel och i dockpanels ena bit så att säga, där tar vi och placerar ett grid eller vi gör ett grid och i det här gridet placerar vi kanske en wrap panel på ena stället och ett annat grid kanske i ett annat ställe. Så normalt sett när vi gör de här applikationerna i Silverlight så kombinerar vi olika layoutmodeller med varandra. Alla de här grejerna som jag har tagit och gjort här idag, alla de grejerna är exempel rakt ur boken. Kursboken till den här kursen är jättebra, Beginning Silverlight 3. Den går igenom jättemycket vad det gäller Silverlight och den gör det hela tiden på ungefär samma sätt som jag gör. Jag går igenom någonting teoretiskt så att säga väldigt kort och sen gör praktiska exempel på hur det funkar. Hela boken är upplagd på det sättet så ska ni köpa någon bok den här veckan så kan jag definitivt rekommendera Beginning Silverlight 3 av Robert Lehr. Ni kan se lite förhandsgranskning på den på Google Books också. Så den är bara att beställa, den är inte speciellt dyr heller och dessutom är den väldigt bra. Ni lär er antagligen väldigt lite på att titta på när jag gör så det jag absolut rekommenderar är att ni själva sätter igång och arbetar och får till så bra och så häftiga lösningar som möjligt. Gör så mycket som möjligt i Visual Studio och sätt igång och träna på det här så ska det nog gå vägen alldeles strålande. Men som sagt, bygg själva olika lösningar. Sitt själva och testa det då man lär sig allra bäst. Med det så avslutar vi den här andra modulen och sätt igång och lek med er nu. Tack för mig. Hej då!